Hallå allesammans, Blinz här och välkomna tillbaka ska ni vara till ännu en ny video. Idag kör vi lite mer GTA, eller mer specifikt, vi kör på SEC. Och jag har med en kollega som heter Gabbe, jag sitter med honom, han kör, jag sitter bredvid. Och vi ser till att inga brott utförs i staden. Så vi får se vad som händer. Oj, och efter honom. Åkte på rött. Ja, vänta, jag tänker. Jo, men det. Vänta, vi väntar på också på grönt. Här med så. Ja. Jag menar, det är inte världens grej, men ändå. Nej, vänta va. Hörru, grabben. Vad fan sa han? Jag tror inte, jag hörde inget. Han tyckte han mumlade någonting. Jag försöker vända där och kolla om vi ser han igen. Jävlar vad han sitter. Grabbe! Hörru! Av cykeln nu. Av cykeln, hör du dåligt? Hör du dåligt eller? Det var det jävligaste. Cyklar han upp nu eller vad tog han vägen? Jag tror det. Jag vet att så inte var han tog vägen. Frågan är vad han vill. Stanna där nu. Jävlar. Hörru. Vad håller du på med? Ner på marken för fan. Ner på marken för fan. Hörru, ge. 1-0-0-3-1, kom. Stå still! Shit, shit, shit! Spring just nu på Norrlandsgatan östgående, behöver fler enheter, kom. Ja, det är fattat att skicka fler enheter. Stanna! Då är det fucking lugnt, hallå! Hörru, följ med! Ja, allmänt utrop 4-1 på polis. Någon i närheten av Norrlandsgatan 3200 som kan bistå 9800, kom. 3193-5033. Vad har du på med? Kom. 93-50, varsågod. Ja, vi hade precis en grabb här som började slå mig, så vi håller på att arrestera dem där, så vi kan inte bistå där. Vi sa så tidigare för tillfället, kom. Okej. Okay. Håller du på med? Varför håller du på att cykla runt och peka finger? Men vad ni fucking, varför tror du det? Jag cyklar och så kommer du köra på mig. 3-1-41-30, kom. Ja, okej, okay, så eller, jag fattar fortfarande inte vad tanken är med det här. Åka 4-1 och bistå 9800 på Norrlandsgatan, kom. Cirka 30. Nej, fortsätt att ha händerna, lägg händerna på taket där. Vända inte av. Stå kvar sådär. Har du någonting på dig som du inte borde ha? Ja, stå kvar där. Ja, har du något emot dem? Kolla igenom det då. Läget är grönt, personen är under kontroll, kom. Ja, det är fattat. Ta ur de där jävla hörlurarna, du spelar så jävla less på det så. Men jag du hör ju inte vad vi säger. Va? Ja, exakt. Ut med dem. Du hör ju inte vad vi säger. Vänta, jag tar du hörlurarna. Jag hör inte vad du säger. Så. Så. Hör du oss? Du? Ja, jag hör dig. Lugn. Har du något på dig som du inte borde ha? Nej. Nej. Då kommer jag ta och söka igenom det här. Har du det så ligger du risigt till.
ser. Kan jag ta ner mina händer nu eller? Nej, jag har kvar dem. Jaha. Har du kommit på någon bättre anledning till varför du cyklar runt och pekar finger? Jag cyklar. Får jag inte cykla i det här jävla landet eller? Ja, du pekar finger också. Du cyklar förbi stopplikt, du cyklar på rött, du vill säga till att du ska stanna, du cyklar iväg. Sen, inte nog med det, du börjar slå mig. Jag hörde inte att ni skulle, ni hörde inte att jag skulle stanna, men du puttade bara lite grann. Du puttade lite grann? Ja. Ja, tjena mitt ben. Ja, jag vet inte ID i alla fall. Så jag vet inte vad, ja, vad det kan stå här då. Vad heter du? Ett Eskil. Eskil Månsson, det borde stå på det ID om du kan läsa. Börjar bokstavera åt dig också eller? E-S-K-I-L-M-O-N-S-S-O-N. Nej, det är helt lugnt. Det är bara att det här kortet har du ju slippat i backen nästan. Men det går inte att läsa vad det står. Ja, men det är ditt fel. Det var ju han som öppnade dörren på mig, så jag flög och skrappade kortet. Ja, Eskil. Yes, vet du om att man inte får cykla för rött ljus? Nej, men cykla gäller inte som vanliga bilar. Exakt samma sak. Så länge du framför cykel på en bilväg gäller bilens regler. Det gäller alla som använder bilvägen. Om du inte vill använda de reglerna så får du leda cykeln över ett övergångsställ. Men hallå, det är jävla oschysst. Nu hade du bara en satans tur här att du inte blev påkörd, för det var ju grönt i motsatt riktning. Jag blev påkörd, din kollega öppnade din dörr. 440, varsågod. Ja, det var du som körde på oss då, det hör du själv. Om vi står stilla och du kör på, då är det inte vi som kör på dig. Ja, men vi körde inte på dig fortfarande. Det var du som körde på oss. Hänger du med eller? Jag fattar, jag är inte dum i huvudet. Ja, man kan nästan tro det. Men 3-98-00 kom. Du taggar ner. Behöver du fortfarande hjälp på platsen? Svar nej, men jag skulle kunna ta hjälp av en bärgare för ett amerikanskt ambulansfordon. Vad ska du titta på? Kolla på dig. Har du en skill? Ja, det uppfattas. Ja, vad vill du? Bärgare kan ja, men du står där och är så jävla stor och stark och tror att du stämmer över mig. Ja, men det gör vi just nu. Ja, just nu så gör vi det. Ja, men nu kommer det någon bil där borta. Ja, det kommer ganska många bilar. Ja, där ser jag tre stycken. Där är tre till. Nej, men jag inte går här. Kom. Ja, tjena Max. Dagens. Yes, för att berätta det lite här, walkthrough, vad som har hänt, så stod vi där borta då, kom i korsningen exakt samma som dig. Och sen så kom han susandes rakt förbi oss då, för vi såg och väntade för att det var rött ljus. Och då tänkte vi, ja, vi säger till han, men vi sätter inte på något, gör något stort av det här. Så vi väntar ett steg runt, kör efter han, kommer hit och då kommer han uppcyklande så här istället. Så då tutar vi på han, ropar ut genom fönstret, han ska stanna. Men så fortsätter han då och så är vi borta lite här nere och lite där borta och lite ja, var som helst. Och när vi kör upp hit då, för att leta efter han, när vi tar bort han, så kommer han bakom oss. Jag vet inte om Kalle såg det eller ej, men så ska Kalle gå ut i alla fall och då cyklar han rätt in i både Karl och dörren. Okej. Okay. När han väl gjorde multet så reser sig båda upp då och sen så ger han Kalle en redig käftsmäll. Ja, och var är denna han? Det är han som sitter i baksätet av våran bil då. Ja, ja, han är gripen. Okej. Okay. Ja. Jajamän, för våld mot tjänsteman. Yes, men Karl är inte skadad eller? Ja, jag känner att jag har lite märke där, men det var ingen större slagning. Ja, okej, okay, men ingen ambulans eller något sånt. Nej, definitivt inte. Okay, det var lite slabbar. Ja, det är en cykel. Den är lite halv sönder här som du ser. Han har kört in i dörren som är borta. Men alltså, är den av eller sak? Eller vad händer? Ja, dörren är av. Ja, den är av. Det är den, alltså den är helt mitt av. I trafiken här borta. Ja, den här. Yes, men vilken dörr är det som är av?
Höger fram. Okej. Ja, det är... Jag tänkte såhär, jag tänkte jag öppnar dörren så stoppar jag honom liksom. Men ja, precis. Men det gick som det gick, så att säga. Ja, men alltså gör så här. Ni måste ju ändå köra iväg. Jag tänker inte ropa på en bergare för det där. Det går ju att köra fortfarande. Och jag tänkte så alltså att ni lämnar av honom på Djurgården, så snor ni bara någon av deras. Jag kan ringa upp. Ja, precis. Ja, vi gör så. Jag ringer upp deras YB och så ser jag till att de fixar en bil åt er, så att ni kan bara lämna den där, så får stöd och service hämta upp den. Okej. Han var ju med cykeln, alltså vi dumpar den här. Ja, om ni inte, ni lär inte få plats med den i bilen, va? Nej, det är nog frågan tveksamt. Är om man kanske får in den i baksätet på min. På något jävla vänster, bara vrida vrända på den, för då kan jag hänga mer in, ska vi ta den. Ja, i så fall. Men jag vet inte, han säger att han inte vill ha den eller bryr sig om det. Jag vet inte, men... Kan inte det direkt bara dumpa den? Ja, men kan inte bara dumpa den. Nej, exakt. Max, ger vi en skaderapport på det här sen, eller? Ja, det får ni göra. Vi gör det på arbetsdagens slut sen då. När ni plockar en bil, bara... Det spelar inte så stor roll vilken... Ta den ni får därifrån, vad de har liksom. Okej. Är det en skrutte V70 så kör på det. Ropa bara in till 3-1 att ni har bytt bil också. Och absolut. Glöm inte att ändra kadden. Mm. Okej. Då löser vi det så då. Ja, men vad tror ni? Tror ni vi får in cykeln eller? Ja, det tror jag. Halv framdäcket är ju halvt av, så det borde gå. Det blir jävla halvt. Ja, det är bra kanske. Cykla in den där. Du får ladda på. Om vi lyfter, om vi vrider på syret lite och lyfter lite krångla som fan, då kanske vi... Ja, det går in på andra sidan. Jag kommer in från andra sidan här då. Ja. Ja. Drar in här så. Nu ser jag. Fan, det gick. Jävlar. Snart också. Ja, Gabbe. Ja, bra. Sådär ja. Ja. Ja, men det är bra. Finemang. Då, jag hänger med er in så dumpar vi cykeln där bara. Gör det. Yes. Ska du sitta bak med honom eller sätta dig fram? Det kan jag göra. Dörren är av där också. Ska vi äntligen åka? Mm. Det tog bara 8 år det. Ja, men det är ditt fel. Nej, ditt fel, du öppnade dörren. Nej, du körde på dörren. Ja, men du öppnade dörren. Hade du inte öppnat dörren så hade du inte kört på dörren. Ganska simpelt, va? Men blev inte... Eskild, följ med henne. Nu har fuck. Så har du Bosse och Patrik här till vänster. De är jättetrevliga. Prata med dem. Ja, det är till skillnad från dig då. Ja, här kom du. Fucking otrevlig dag, din dumma kuk. Ja, ah, okej. Okay. Tjabba. Se, 9140, grymt. Så när fick det bli för er, parkaren? Grymt. Ja. Ha det bra. Ja, vi hörs. Det gör vi, tja. Rätt är 9800 för 3-1-kam. Nu lägger in på kadden här också. Jag ska se här, vi hade 93, eller ja, vi behöver bara se att vi är på nyhet. Det blir bra. Se när Max får svar. Det heter 9800, 3-1-kam. Ja, 9800, varsågod. Då är jag klar på plats och återtjänstkan. Uppfattat, klar slut. 31, 91, 40, 3-1-kam. Avvakta. 93, 50, varsågod då. Ja, då kom vi ut för att berätta att vi inte längre kör 31-93-50 utan vi sitter i 31-91-40 och vi är tillbaka i tjänst.